Vad härligt att se er här allihopa, verkligen. Var det bra? Ingen som fryser? Det är härligt med sol när man inte har trädgård. Den törstar efter vatten nu, verkligen. Ja, det är en stor festdag idag som det alltid är när man kommer till Guds hus på söndagen så här. Eller vilken dag det är. Så idag är extra en festdag, för då har vi... Ja, du har kommit hit. Det är ju en festdag. Är det någon som är ny förresten här i lokalen som inte har varit här förut? Ja, titta, då har vi flera stycken, ja. Mycket välkomna. Mycket välkomna. Men så har vi också en enkel vårsommaravslutning för våra barn. Barnen är välkomna hit ändå. Ni får komma när ni vill till kyrkan här givetvis. Men just organiserat sig med söndagsskolan har vi lite avslutning med just idag då. Då ska ni vara tillsammans med oss här inne först och sen går vi ut till trädgårdsföreningen. Vi har ju så lyxigt här när vi är på Ekoxen att vi kan gå ut rakt ut till trädgårdsföreningen och ha fest där ute. Så mycket vi vill faktiskt. Ha det härligt där. Och nu skiner ju solen var eviga dag. Så att det är bara att njuta. Vi ska sjunga nu sommarsalmen. De två första verserna. Den blomstertid nu kommer. Den har kommit för länge sedan, men den håller på hela tiden. Guds långsamma fyrverkeri, vet ni. Ska vi sjunga tillsammans den blomstertid nu kommer. Och sen njuter du själv av texten och ser framför dig. Nu kommer det kanske. Okej. Utan det räcker hela året om, vilken dag det är, vilken tid det är på dygnet, så räcker Guds godhet till dig och mig. Ja, hörni, det är så här att det är en här, det är som en enda stor familj här. Det är en som har råkat att alla vi fyller år en gång per år, gör det också, va? Ja, men det är en som råkar fylla halvjämnt, förstår ni. Så hon står faktiskt här jämt med det. Men du tycker inte hon om det riktigt. Men vi säger inte åldern, hon är... Ja, hon har fyllt år i alla fall. Ni får stå upp nu allihopa, så vi gratulerar henne faktiskt här. Familjen, är ni med? Vi gratulerar. Ja. För Birgit, hon lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Bravo. Underbart, kom så och sitt ner hörni. Ja, idag ska ni få höra, ni som stannar kvar här snart. Det kan jag. Vår pastor Britt-Marie som ska predika för oss här igen. Och... Jag heter Magnus och står jag framme. Så var det Ylva och Birgit här.
Men vi ska få lyssna. Vi har ju våra söndagsträffar i all enkelhet. Och vi brinner för en sak. Och det har vi hållit på med sedan vi startade Free Church. Och det är att försöka samla de barn som kommer hit till oss och ha en träff. Och det har varit på nu i snart 9 år. Och vi tycker att det är så roligt och så viktigt. Det är så viktigt att göra det. För vi har ju ett uppdrag egentligen att få berätta om Jesus. Och för alla åldrar egentligen. Vart vi än kommer ifrån någonstans. Barn, vet ni, de är så härliga. Man får så mycket härliga repliker och tankar och idéer. Oj. Jag jobbar med barn hela tiden i mitt vardagsjobb också, som ni vet. Vi kommer ifrån olika ställen här. Från när och fjärran. En del kommer långt ifrån, andra lite närmare ifrån och så här. Jag har en tjejkompis på mitt jobb då. En liten tjej som är 4 år. Hon sa till mig en dag, ropade över hela gården så här: Magnus! Du får komma hem till mig! Ja. Tack så mycket. Och så sa hon så här: jag bor i Sverige! Ja, men då vet jag. Var kommer ni ifrån? När och fjärran. Jag kommer från Åtvidaberg. Socknaberg. Ja, vi samlas här, vet ni, för att vi vill samlas. Och här har vi ett mål. Bibeln och Jesus i centrum. För vi älskar er, vi älskar barnen, vi älskar varandra. Och nu är det så att ett av våra barn här, hon heter Edith. Hon ska faktiskt läsa någonting ur Bibeln nu. Så vill du få komma fram här? Ni vet ju alla att det tar ganska lång tid att läsa hela Bibeln. Mm. Så jag tänkte läsa lilla Bibeln. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som trodde på honom inte skulle gå förlorad utan ha evigt liv. Mycket bra. Jättefint. En applåd. Jo, men det är ju så att det är jag, Magnus då, som har... Ja, ni hör mig då. Jo, så. Som har haft... varit med på ett hörn sedan starten egentligen av den här söndagsträffarna vi har. Men jag har också mycket god hjälp av min kära kollega här. Som heter... Lina! Heter hon ju. Lina Kock, kan inte jag. Jo. Det är så i julas, förstår ni. Så jag käkar godis, förstår ni, i flera månader efter julen. Jag fick en hel julsäck full med godis av den här kära familjen. Det gick inte att hålla ner magen, vet ni. Det var bara... Jag fick god hjälp av andra. Men Lina, jag vill bara visa så här att jag är så glad att du finns, att ni finns, era familj. Thomas och hela familjen här, ni är så värdefulla för oss och för mig. Det känns jättegott. Så du ska få en av de här blommorna framme. En sån på det, som är lite... Vi har hjälpts åt med söndagsträffarna heter det. Så ett stort tack Lina. Detsamma. Att du är med också idag här ute snart. Ja, tusen tack. Plus och till er. En applåd Lina. Den andra blomman där, den kan vi dela på allihop. Fast jag tar hem den. Vet ni, julast och köpte jag paket till mig själv. Tänkte jag kanske inte får några. Jag bara skojar med de andra. Jag skrev från Magnus till Magnus. Ja, så det där, men titta, den är till er. Njutare allihopa. Att ni kommer hit idag, att ni vågar skicka hit barnen på våran träffar. Det är stort för oss. Ni vuxna, tack så mycket att ni vågar skicka dem hit. Och att ni är med. Så den blomman kan ni titta på och njuta av allihopa idag. När jag står här framme nu. Okej? Bra! Nu ska vi göra så här. Innan vi faktiskt ska vi ta en härlig barnsång. Och så ska vi ta... höger handen och den vänstra handen. Och så ska de få kramas lite sådär.
Och så ska jag be en bön, en välsignelsebön för våra unga speciellt nu. Så hänger du på också. Tack Jesus att vi får samlas här idag igen. I den här lokalen och utanför din fantastiska, underbart vackra natur. Herre, och bara vara tillsammans och njuta av dig och varandra. Tack Jesus för uppdraget vi har fått att berätta om dig. Ända tills du hämtar oss hem till dig Jesus. Gå ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt jag befallt er. Och jag är med er, Fader Jesus. Alla dagar till tidens slut. Tack Jesus för din närvaro här idag i lokalen här. Och välsigna alla som är kvar här. Och välsigna oss som går ut. Alla barn, föräldrarna, familjerna, Herre. Gud välsigna alla familjer idag. Med din balsam, din frid. Tack att du ger oss frid som inte den här världen kan ge. Jag tackar dig Jesus. Hjälp oss alla att ha ett gott, en god relation med dig Jesus. För att du vill att vi ska ha det Herre. Du älskar oss alla så mycket. Att du till och med gav din enda son Herre. För att bara en som tror på dig Jesus ska inte gå under ett evigt liv. Som Edith läste här. Tack Jesus för det. Jesu namn. Amen. Amen. Hörni. Är det någon som har en önskesång av barnen? Va? Alex? Det är ju eran fan, visst jag. Du får nästan pappa komma fram och spela på det. Jesus är Jesus. Nej, jag törs inte, förlåt. Du får sjunga dig själv, Alex, ska du komma? Okej? Okay? Vi testar då. Pappa kanske du kommer också då. Kan du komma pappa och ta guran med då? Kan du sjunga med pappa, Alex? Kom här. Ja, vänta, nu måste jag. Jag glömde bort det själv. Vänta. Men det är ju... Jesus är Herre, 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 Jesus är Herre. Bra! Fantastiskt, Alex och pappa. För det är så här att vi är ju inte så där jättestor församling och grupp här. Vi drömmer om att bli ännu större. Men det är så att vi kan inte alltid ha så jättemycket organisation på sommaren också med läger och så vidare. Men vi kanske... Vi är ändå här så att de flesta veckorna. Och då får vi se om vi kan ändå vara tillgängliga. För de små. Men jag vet inte exakt starta upp datum i höst heller riktigt. Men vi återkommer till det. Vi har en hemsida som jag kan kolla på och läsa och se alla möten vi har här också. Vi spelar i varenda möte, så det är bara att gå in och kolla på freechurch.se och se massa möten tillbaka i tiden. Fantastiskt härligt bra möten. Och Britta, ni får berätta vad som kommer framöver sen. Så är det med det. Men hörni, nu är det så att vi kommer att släppa ut det här idag. Vi följer tillsammans i religionsföreningen. Och så får vi berätta det och göra sen. Okej, gött. Bless you.